Kära aktieägare, det här är Christian Fredrikson, jag är VD på Fingerprint Cards och jag önskar er välkomna till Fingerprint Cards årsstämma 2020 som hålls alltså nu den 26 maj. Hjärtligt välkomna. Jag ska gå igenom nu kort en summering av 2019 för bolaget inom de där huvudmarknaderna där jag arbetar. Och låt mig börja med att ta 2019 först i helt korthet. Vi klarade inte av alla våra strategiska mål, men flera av dem lyckades vi föra mycket bra framåt. Vi har fortsatt att öka våra marknadsandelar inom kapacitetsfunktionssura för smartphones. Mycket glädjande så vann vi också Samsung som en ny OEM-kund och lanserade flera nya produkter. Vi har fortfarande inga design wins inom underdisplay-sensorer, men vårt mål att ta en position på den marknaden ligger fast. Det är självklart att vi inte är nöjda med det här. Vi fortsatte att stärka vår ledande position inom biometriska betalkort där vi är den ledande spelaren inom fingerprint-sensorer. Vår omsättning var lite mindre än förra året före i 2019 på 1,459. Miljoner svenska kronor. Vår bruttomarginal var 23%, som var såklart en avsevärd förbättring från det dåliga året före. Rörelseresultatet var minus 14 miljoner svenska kronor. Vår kassa var fortfarande stark, 564 miljoner svenska kronor, och fortsätter att vara det. Och vi hade ungefär samma mängd anställda som året före. Låt mig korta det som har hänt det här året, vilket gällde coronavirus och de åtgärderna vi har och hur det har påverkat oss som bolag. Först i första kvartalet så hade vi klara kapacitetsbegränsningar hos underleverantörer och inskränkningar också i varutransporterna som påverkade oss. Vi räknar med fortsatt påverkan av otillräcklig tillgång på produktionskapacitet hos de stora halvledartillverkarna, även om situationen har förbättrats. I den andra kvartalet syns ju klart den ekonomiska inbromsningen i världen som kommer att påverka också vår omsättning och som har påverkat hela mobiltelefonförsäljningen globalt. Där vi ser att det kommer att minska mellan 10-20% den globala telefonförsäljningen i världen gentemot 2019 i 2020. Vi har på ett sätt lite varit med om det här tidigare för att vi började redan i början av februari. När det började hända med covid-19 och coronaviruset alltså i Kina och där igenom de asiatiska länder där vi lärde oss att arbeta och sköta om våra anställda, kunderna och partnernas hälsa samtidigt som vi kunde fortsätta arbeta för att hålla alla våra huvudprojekt igång. Vår forsknings- och utvecklingsorganisation har kunnat hålla fullt fokus på utvecklingsprojekten. Och vi har fortsatt att stärka vår marknadsposition trots coronavirusläge och dess utmaningar som kommer till oss. Och påverkar såklart alla. Om jag tittar sen igenom att vad var det som hände under 2019, så hade vi såklart starka framgångar i marknaden. Som sagt redan så vi är fortsatt och har förbättrat våra marknadsandelar för kapacitiva sensorer för smartphones. Vi lanserar bland annat FPC 1520 och FPC 1540 som är sidosensor på mobiltelefonerna. Som sagt, Samsung fick vi som en ny OEM-kund efter en mycket lång resa. Så klarade jag den, en viktig och fin vinst för oss. Vi introducerade touchless 2.0 kombinerat med face, iris kombinerat med face, som såklart överhuvudtaget nu med allt som händer i världen så kommer såklart kontaktlöst kommer att vara mer och mer viktigt. Och vi lanserar FPC Web, den biometriska mjukvaruplattformen också. Vi är med nu och har varit med i 21 av 21 marknadstester av biometriska betalkort. Jag ska prata kort om det är snart de första feedbackerna där. Och T-Shape är alltså i världens första kommersiella biometriska kreditkort där vi lyckades göra det. Förra året, 2019,
så gick vi också över sträcket att ha levererat över 1 miljard sensorer. Vilket betyder att vi är absolut den världens största tillverkare av fingerprintsensorer. Och det var en otrolig milstolpe för oss, att milstolpe för oss att kunna klara av. Det betyder att vi levererar och fortsätter att leverera ungefär 7 sensorer per sekund, dygnet runt, året runt. En otrolig prestation av alla tillsammans med våra partners som vi också firade under det gångna året. Vi har ju också fortsatt att leverera telefoner och har idag, då i slutet av 2019 hade vi levererat 420 mobiltelefoner där våra sensorer finns med, och vi levererar alltså till 8 av 10 största OEM top smartphone kunder i världen. Vilket också en otrolig prestation och visar kanalförmågan för oss att vara inne i alla de stora OEM:erna. Vi har också klarat oss bra inom dörrlåsen som såklart är störst i Kina och fortsätter med en ledande position inom biometriska betalkort. Där det mest har såklart handlat om marknadsdeltivs. Om jag kollar på de alla tre huvudområdena där jag jobbar, mobila, payment och access, så ska jag ta dem ännu en kort mer specifikt vad som hände på de områdena. Så på mobila så är vår mål att befästa och kapitalisera på vår position. Vi vill öka och fortsätta öka marknaderna inom kapacitiva sensorer, vilket Samsung var ett bevis på. Och vi kommer att fortsätta lansera nya produkter också in till mobiltelefonmarknaden. Som bland annat vi gjorde förra året med både kapacitiva sensorer och touchless 2.0. Som sagt, vi är inte glada över att vi inte har lyckats göra en designvin ännu under in-display som är viktigt för oss, för att det är där som tillväxten sker. Men målet är att ta en betydande del av denna marknad och det kvarstår. Och vi arbetar hårt för att kunna säkra designvins under detta år. Om jag tittar på payments så vill vi säkra vår position där som en ledande leverantör och arbeta tillsammans med hela ekosystemet att få kommersiella lanseringar igång ännu kraftigare med bankerna. Vi har alltså avtal med Gemalto Thales där vi säkrar den första volymorden i världen. Och vi har varit med T-Shape-sensorn i världens första kommersiella lansering av biometriska kreditkort som levererades av Thales till Cornercard Biometric Gold. Mastercard certifierade NXP:s modul för biometriska betalkort, vilken innehåller alltså vår T-Shape-sensor. Och vi deltar i samtliga marknadstester av kontaktlösa biometriska kort och lanserade också en mjukvar plattform. Om jag tittar på Access så fortsätter vi att söka efter tillväxt och prioriterade segmenter. Vi har aktiviteter och framsteg som vi kör för 2019. Vi var den ledande positionerade spelaren inom biometriska dörrlås och vi mottog första volymbeställningen av T-Shape för användningen utanför betalningsområdet. Och ett kort som används för säker online-åtkomst och säker datalagring offline. Access är fortfarande en intressant marknad fast den är mycket fragmenterad i olika lösningar. Dörrlåsarna fortsätter hittills att vara den största marknaden för oss där. Marknadspotentialen i Access är mycket stor. Den kommer att vara mellan 1,5-2 miljarder enheter som en potentiell möjlighet att expandera. Mobila vet vi ju att totala leveranserna har varit någonting under 1,5 miljarder enheter. Och den största marknaden och potentialen för oss är såklart inom betalkorten, alltså payment, där det finns 68, mellan 6 och 8 miljarder enheter per år som en potentiell marknad för kontaktlösa betalningskort. Det är helt klart att konsumenterna vill ha biometri för att komma åt sina saker på ett säkert och bekvämt sätt. Biometri hämtar en lösning för första gången där man kombinerar både säkerhet och lättanvändhet, vilket typiskt är så gott som omöjligt att göra inom cybersecurity-industrin. Oftast går det just så att om någonting är säkert så går det inte att använda lätt. Om det är lätt använt så är det lätt att hacka också. Här är ju såklart någonting som konsumenterna känner kraftigt för och vill. Man kan väl säga att konsumenten vill slippa PIN och passwords. PIN-koder och password. Äntligen.
Konsumenten föredrar också biometriska betalkort också att betala med andra mobila lösningar. Mobiltelefonen självklart, cash är den som förlorar. Men också konsumenter i Kina vill ha biometriska kort. Människorna är så vana att använda dessa mobiltelefoner med fingerprintsensorer och face-lösningar nu. Så det är mer och mer behov för detta, mer och mer acceptans för att använda det. Vi har också mycket positiv feedback från våra marknadstester inom betalkorten. Det finns ett starkt engagemang och intresse där och mycket nöjda användare. Kortet är lätt att använda, det är snabbt, det är säkert, det är hygieniskt. Det är bara wow-faktor som finns där. Och i dagens läge vill ju ingen röra terminalerna. Man vill ha kontaktlösa betalningsmetoder, absolut. Konsumenterna kan tänka sig att betala extra för att få möjligheten till detta kort och helt klart så registreras hemifrån. Registreringen föredras klart av konsumenterna. Det finns flera olika sätt att göra det, men hemregistreringen är det som människan mest föredrar helt klart. Det finns ett antal POS-terminaler som har äldre mjukvara som måste uppdateras av kortvarumärkena. Det håller på att göras i olika länder, finns det vissa, det är ett jobb som också måste göras så att alla terminaler fungerar kontaktlöst också. Och det är ju klart att beloppsgränsen kan tas bort, det är ju en otroligt stor nytta för det här, inte bara säkerhetsmässigt och men också såklart enkelhet, hastighet och hygienfaktor. Det är klart att kontaktlösa ökningar, betalningarna ökar nu mycket snabbt. Det är en stark svängning och människorna också på grund av covid, virus, pandemin, så är det klart att människorna vill ha kontaktlösa betalningar. Kontaktlösa transaktioner ökade dubbelt så snabbt som icke-kontaktlösa transaktioner februari-mars 2020 till exempel. Och nästan 8 av 10 konsumenter betalar nu kontaktlös på grund av bättre hygien och säkerhet och enkelhet. Beloppsgränsen för kontaktlösa betalningar har höjts i flera länder och kravet bara fortsätter på det. 3/4 säger också att det kommer att fortsätta betala kontaktlös även efter pandemin. Så det finns ju allting färdigt för att äntligen få denna del av marknaden att röra på sig. Och visst har det varit en lång, lång väg och väntan och arbete för att komma det där. Som bolag så måste man säga att jag får tacka personalen för 2019. Det finns fortfarande och har alltid funnits en kraftig passion för innovation i det här bolaget. För den kamratskap som finns i bolaget. Och jag är jättestolt att se att vi har också bra tecken på hur människorna vill jobba i Fingerprint Cars. Är ju att vi har haft människor som under den tuffa tiden 2018 hamnade och lämnade oss. Som har kommit tillbaka. Och det är alltid ett tecken på att det finns något härligt, underbart och kraftigt i det bolaget. Det här är ett fantastiskt ställe att jobba. Industrin är otroligt intressant, otroligt fartfylld och utmanande. Man får ha utmanande uppgifter, utmanande kunder, mycket krav på sig, men det är det bästa sättet att utveckla sig och vara med att driva någonting globalt här från ett svenskt bolag. Till slut så kan jag säga att som sagt, vi klarade av mycket av våra mål, inte alla. Vi har stabiliserat bolaget. Vi hade ett bra tillväxt med kapacitiva sidan på mobilen. Vi är mycket väl positionerade inom biometriska betalkort. Access håller på att sprida sig till olika ställen. Det här är helt klart inom biometri, inom världsindustrin, så är det en otroligt fascinerande, härlig, fantastisk industri att få vara med i. Vi är glada att få jobba inom den och driva det här svenska bolaget ut i världen. In i andra industrier utanför det mobila där vi redan har varit med om en otrolig svängning. Och till slut så vill jag tacka alla aktieägare. Tack för ett förtroende. Och vi ser fram emot att trots alla utmaningar som just som bäst håller på, så tror jag fortfarande starkt att det här är en unik bolag, unik tillfälle att få jobba för den här industrin, och trots alla utmaningar med pandemin så kommer den här industrin med alla de möjligheterna vi har att hämta kontaktlöshet, säkra, hygieniska lösningar som är lätt att använda inför konsumenten, så kommer det här att vara en fantastisk industri att jobba inom också nu i framtiden. Jag tackar så mycket, sköt om er.